Oj, jävlar vad det kom från ingenstans. Hallå, hallå! Likunus här. Och välkomna till en ny radavsnitt av Let's Play Minecraft igen. Så den här gången var det inte lika lång tid som mellan förra raden avsnitt och förra, om man säger så. Utan nu hoppar vi in i det direkt istället. Fan, behöver inte vänta. Särskilt inte om ni faktiskt tycker den här serien är så jävla skoj. Och jag har en tanke på vad vi ska göra, i alla fall till starten idag. För ni ser ju de här. Det är inte mycket grejer i de här, vet ni. En sån där var det förvisso. Men nu när vi just har skaffat vår episka Fortune 3 pickaxe så borde vi ganska lätt kunna gå ut på en kolgrävarjakt. Så vi har kol sen liksom. Det känns som att, ja, men som vi pratade om i senaste avsnitt, att det har vi inte riktigt. Där ser jag kol, även om det kanske bara är en. Ja, det är en där ovanför också. Ser man? Var det fler? Jajamän. Oh. Vad mycket man ska hoppa. Oh. Would you look at that? Jag vet inte mer än så. Vi gör så här att vi sätter ut de två. Så kan vi hoppa upp till nästa. Så. Nu börjar vi samla på oss kol på riktigt här. Aj. på något sätt ska man ner. Kan vi inte bara ha en grotta här någonstans? Och så blir det en natt också. Det är ju så jävla tråkigt. Vet du, en grotta. Kommer han ha varit i den här eller? Sjuk jävla grej. Det är inte riktigt en grotta, eller hur? Det är bara gräs som går ner där. Här då. En ravin. Och sen en vattenfylld ravin. Här! Äntligen, va? Här är ett skelett. There you are. Okej. Okay. Nej, nu jävlar snackar vi. All right. Massa zombies. Den fortsätter. Vi sätter en fackla för att markera att vara därifrån vi kom. Kom han då. Och här har vi bägge. Jävlar vilket hål. Creeper. Man kan typ trilla ner där uppe då är man ledsen.
Väldigt få monster. Det är ändå difficulty hard. Vi borde låsa den på hard. Jävlar vad det kom från ingenstans. Åh, det var länge sedan jag blev så rädd i Minecraft. Skjut. Nej. Jag hade hoppats att han kunde droppa en skiva. Men han hade för mycket HP kvar. Jag börjar faktiskt nästan ignorera koppar vid det här laget. Kanske inte borde göra det. Jag borde istället göra så här, att jag gör dem till block. Så har vi plats för annat. Nej, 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 nej. Åh, fy fan, jag tyckte inte ens jag kollade på dem. Herregud. Det var en sån här också. Det kan man inte skoja att utforska. Åh, fy fan, här är fyra creepers eller något. Ja, men då får vi mycket gunpowder. Så trillar skelettet ner. Jag hade ju räknat med att vi typ kunde utnyttja skelettet där. Åh, gud. Åh! Vi fick inte någon gunpower. Vi smällde upp alltihopa. Skelettet tog livet av sig på riktigt alltså. Oh, vilken dålig fight. Var det en minecart? Quick charge är väl ingenting att ha egentligen. Egentligen bara skit. Beetroot, ja. Vi tar facklarna så får resten vara kvar. Men vi kanske vill upp dit ändå. Det finns ingenting här uppe. Okej. Okay. Men vi hittar ut i alla fall, så... Kanske en win. Oj! Massa goda gubbar. De vill jag inte hålla på med nu. Ja, här är ännu fler goda gubbar. Jag är det. Nu har vi 30 levlar också, så vi kan enchanta någonting. Först ska vi dumpa av massa såna här grejer. Raw copper ska vi dumpa av helt och hållet. Järn ska vi ge dem de här till järn också. Ja, kolla. Och jävla mysigt de låter någon grilla. För att det låter jättemycket från fågelkvitter.
Nej. Okej. Okay. Ja, de här ska vi inte ta ut förrän vi har enchantat. För då kan vi få tillbaka lite XP från dem. Vi har ett svärd, eller hur? Vi kan se om det har bytts. Jag minns att sist var det Bane of Arthropods. Och det vill vi inte ha. Men det kanske har kommit nya enchants sen sist vi var här. Jag uttalar det fel också. Bane of Arthropods tror jag det. Bane of Arthropods. Arthropods. Knockback 2. Den är farlig att ta alltså. Blir det bara knockback så blir man väldigt ledsen. Ska vi kanske skaffa armor istället? Vi kan crafta oss en diamantbringa. Ja, där fick jag ta achievement också. Får man det redan? Jag trodde att det var typ när man... Protection 4, den tar vi. Och Unbreaking 3, det är så jävla fint. Sådär. Den gjorde... Ja, okej. Okay. Ja, den la till en extra armor på... Kolla, vi kommer kunna enchanta igen när det här är klart. Vi kan ju typ försöka göra detta lite mer till ett hus. Just nu är det skitfullt. Jag vill ha en fårfarm. Jag vill ha ull framförallt, men vi löser det genom en fårfarm. Var den inte klar? Vilken kuk. Jag trodde den var klar. För får gillar vete, eller hur? Och först ska vi bygga en inhägnad. Så här vet ni. Så har vi plats för 4 olika djurfarmer här. Blir jättefint tycker jag. Alltså det första vi ska få tag i då är lamm. Ja, vi kan lika gärna passa på att ta grisar. Men de vill ha morötter eller hur? Suveränt. Par av er direkt. Och så sticker jag och hämtar någon annan. The parrots and the bats. Där ser man. Där ser man. Ja, oh, gärna och får. Nice, nice, nice. Helst vill vi få med oss så många som möjligt. Så slipper man så här långsamt para upp fåren. Så en. Du med? 2, 3, 4, 5. Vi får med oss alla 5. 1, 2, 3, 4, 5. Right. Vi kan hämta den här också. Vi vill ha ett jämnt antal. Så vi kan få alla att knulla helt enkelt. Det är en sån jävla armé. Nice. Då borde vi kunna föda upp alla er. Jag inser också att det kanske behövs en större hage till dem så småningom. Om det ska finnas tillräckligt med gräs för att de ska kunna... Vi kan göra så här. Tills vi har fler animals så kan vi bara öppna upp den här hagen till dem. Och då undrar ni varför jag uttalar, eller varför jag säger animals istället för djur. Som är den svenska motsvarigheten. Det gör ni. Där har ni att fundera på. Okej, vad säger som att ta bort de här över det här laget? Det får väl bli lite förbannade getingar.
Det svarade en till. Flög den in i huset? Vad fan tog den sista vägen? Oh well. Då gör vi så att vi skaffar oss level 30. Och ska vi se. Det här svärdet. Skulle du kunna se om det har fått något nytt nu? Det borde du ha fått. Fire aspect. Också ett dåligt enchant. Ska vi göra en till diamantgrej då? En hjälm behöver vi ändå. Protection 4. Ah, okej. Okay. Ingen unbreaking den här gången, men det tar vi. Nice. Sen ska vi skaffa ull. Så vi skaffar en sax. Så jag tänker typ enchantment table. Vi vill typ ha magenta eller något sånt där, eller hur? Det där är nog rosa, men om vi tar lite... Vad fan blir de här? Ja, de blir magenta. Coolt, då tar vi dem istället. Så kan vi börja tänka på ett hus här. Och jag tycker det är coolt att göra. Det är att sätta en fackla här. Och sen block över det. För... Om ni inte visste det, ett enchantment table läcker ut ljus underifrån sig, om man säger så. Det är inte ett solid block, den fungerar som ett glasblock. Om de inte har ändrat det senaste uppdateringarna, men jag tvivlar starkt på det. Det här blocket var lite felplacerat också, känns som. Så om vi gör så här. Så kanske den lyser ut, jag vet inte. Det... ser inte riktigt ut så. Det ser ut som att det får en annan färg där nu, va? Än där. Så det känns som att den inte lyser igenom. Men det kanske är mitt shaders pack som gör att det inte är så också. Så kanske. De här är typ fina att ha kvar. Jag vill inte ta bort dem faktiskt. Men jag vill hugga ner träd. De här är inte snygga. Inte de här domorna heller för den delen. All right, så då kan vi bygga upp med lite såna här. Jag vill att detta huset ska vara ganska mörkt. Vi tar typ cobble deep slate här och gör om det till deep slate tiles. Och så några av dem ska vi ha som fönster. Kanske till och med så på framsidan. Så ser det lite coolt ut. Och till det vill vi förstås ha magentafönster. Det här. Vi kommer nog behöva en till sån. Inte säker. Men bättre att vara säker än osäker så att säga. Det här blir ju riktigt fancy. Vi behövde exakt inte en sån, så det var väldigt onödigt att jag gjorde den. Hade jag inte gjort den hade det känts så satisfying.
Och kanske är bara för att tvinga använda... Oh, what the fuck. Jag tror att den skulle länka upp i det där. Men dumme mig. Så någonting. Och så ett tak. Vad vill man ha för tak på ett sånt här häxhus? Jag tror typ att spruce wood kunde ha passat bra på detta. Följa det mörka temat, så att säga. Och då behöver vi förstås crafta en ny yxa. Och då tycker jag att vi gör en i diamond. Ja, det är precis att vi har råd med det. Undrar om vi kan enchanta den här. Vi har inte tillräckligt med XP för det ännu. Attans. Då passar vi på att göra lite fler bokhyllor tycker jag. De här kan vi ju öppna upp nu. Innan vi har enchantat den här. Sen tar vi lite trä till taket. Jag tror dock att kossorna här vill jag kunna ta med hem. Nu glömde jag, eller nu tog jag inte med mig något läder, men de ska med hem sen. Så jag låter dem överleva. De är ganska nära hemma liksom. Okej. Spännande. Ja, där är lapis. Jag tyckte jag såg något blått där. Kan det spåna så högt upp? 24 lapis! Ja, jag måste ha haft lite inventory innan, eller hur? Annars tror jag inte ha lagt sig i den påsen. Men gött. Okej, jag har tillräckligt för ett antal till böcker. 5 stycken. Sen har ytterligare 5. Så det här går ju jävligt långsamt. Men vad vi har råd med nu är att enchanta vår sån här. Det känns som att jag har liksom 5 projekt igång samtidigt. Och bara... Unbreaking 1. Skojar du? Det får fan vara bra efficiency när jag väljer den här. Jag fick ett level 2 enchant för 30 levlar. Oh my god. Vi kan ju hugga de här och replanta dem. Det gör ju inget. Varför är de här kvar? Är det en till någonstans? Ja, där gömdes igen. Okej, okay, så om vi nu gör så här. Vi kommer bygga upp de här ett block till. Och sen täcker vi allting med deep slate tiles. Här kan vi också göra det. Men sen. Oj. Jag låter faktiskt knutarna vara. För vad som hade varit riktigt coolt. Jag är inte säker på att jag kan göra detta. Men vad som hade varit riktigt coolt. Hade varit om vi kunde. Kinesisk tempel. Så att de böjer ut sig i knutarna. Förstår ni vad jag menar? Så typ om man sätter så och så. Och så. Så det är bra ut. Ja, men det är typ vad jag menar. Alltså, det kanske inte ser perfekt ut, men det finns säkert något smart sätt att göra detta på. Men det får lite den här mystiska känslan av detta, eller hur? Då behöver vi mer trä. Vet ni vad vi gör? Vi tar 4 sådana här. Och benmjöl. Och så fixar vi att ett riktigt jävla träd. Jajamän. Och så får man en stack spruce väldigt snabbt och bekvämt. Så. Och så kan vi typ vara nöjda i den höjden, va?
Vi kan göra så här egentligen. Att vi går ett varv med den här. Och så sen höjer vi upp detta ett halvt block till. Och sen sätter vi hel block här. Så. Det ser alla lite coolt ut. Och så är det så här att här inne har vi facklor i hörnan. Och så bygger vi lanternor eller lyktor att ha vid sidan av. Så där. Den ser grym ut, eller? Eller grym och grym. Den ser bättre ut än de andra husen jag byggt i alla fall. Man ser att det är ett hem eller ett så här enchantment hus. Det är nice. Och nu är alla de här färdiggrillade. Ja, men mitt inventory är ju fullt. Men så någonting. Sen, de här fönstren hör nog till bös snarare än något annat. Men det borde typ vara allt vi kan göra idag, va? Jag går in här i min mysiga lilla stuga och säger: prenumerera för mera. Ses för det. Oh, nej. Innan vi drar. Jag vill fråga er en grej. För jag tänkte att det här avsnittet, så försöker jag klämma in mer content i avsnittet. Det vill säga att klipper ut mer av dö-saker när jag rör mig bara och sånt här. Men det kanske blir också förvirrande om man bara ser vad som händer men aldrig vad som ledde dit, om ni förstår vad jag menar. Ni förstår ju säkert vad jag menar, för ni har sett avsnittet och ni kan jämföra med tidigare avsnitt om ni har sett dem också. Alltså min tanke är ju att det ska inte vara så mycket bara dödtid, utan det ska vara ett intressant avsnitt. Men blir det ett roligt avsnitt att kolla på? Och är det kanske bättre? Ja, men det finns lite olika tankar på det. Alltså man skulle kunna göra så att man klipper lika aggressivt men håller avsnitten kortare. För ett sånt här halvtimmas avsnitt är väldigt påfrestande kanske. Om det klipps väldigt mycket. Jag vet inte. Men ni får helt enkelt säga i kommentarerna vad ni tycker är bäst. Och vad ni helst ser på. Så ses vi nästa avsnitt. Av nu tycker jag göra. Hej då!